Fru talman! Jag vill börja med att citera en text. Nej, jag förstår. Min mormor är vad man kallar fattigpensionär. Och hon har ju förklarat att man behöver vända på varenda krona nu för tiden. Men nu när det bara handlar om ynka 99 kronor, det är inte ens en kaffe och bulle på Pressbyrån idag. Och med tanke på att det är ju vinstgaranti på var tredje lott, så är ju sannolikheten väldigt stor att du förvandlar det till något betydligt mer värdefullt. Och det är ju inget bindande abonnemang, utan det är ju bara endast en gång med Sveriges i särklass största chans på miljonen enligt Lotteriinspektionen själva. Och du är med i 28 vinstchanser under månaden. Så vi gör så här. Jag skickar hem lotten till dig och så provar du en gång i alla fall. Och så blir det jag som kommer med tårtan där borta i Knäckebyhult. För visst bor du kvar i Knäckebyhult, Britta? Den här påträngande och aggressiva försäljningstekniken som jag precis har citerat används för att lura pensionärer att köpa abonnemang på Socialdemokraternas lotter. En lotteriverksamhet med udden riktad mot just pensionärer och redan skuldsatta. Just nämnda citat är vad man använder när pensionären i fråga tydligt har uttryckt att man inte har råd. Om pensionären säger att man inte har råd, då är det precis det här manuset man ska använda. Det är ju bara ynka 99 kronor, inte ens en kaffe och bulle på Pressbyrån. Ett vedervärdigt och minst sagt skamlöst sätt för det socialdemokratiska partiet att tillskansa sig pengar för att använda till bland annat sprida lögner i valrörelsen. Jag blir faktiskt lite illamående när jag läser om vilka fula taktiker som Socialdemokraterna använder sig av. Än värre blir det när höga företrädare för partiet får det att låta som att det är ett försök att tysta oppositionen om de inte får fortsätta att lura pensionärer med lotteriprenumerationer genom ohederliga affärsmetoder. Att finansiera sin partikassa på vanligt hederligt sätt som vi andra partier gör, det verkar inte vara någonting som Socialdemokraterna överhuvudtaget har tänkt på. Fru talman, Socialdemokraterna har sålt lotter sedan 1947. Herrans massa år. Och lotteriförsäljningen är partiets största inkomstkälla. 2021 gav försäljningen av bland annat Kombilotteriet, Drömreselotteriet samt olika skraplotter Socialdemokraterna 151 miljoner i intäkter. Vilket motsvarar 90% av SSUs finansiering och en tredjedel av moderpartiets. Man kan ju därför förstå varför den förra socialdemokratiska regeringen valde att införa ett undantag för skriftlighetskravet vid lotteriförsäljning, vid telefonförsäljning. Man biter sällan den hand som föder den. Det här undantaget, fru talman, gäller tyvärr också försäljning av lotter på kredit. Att sälja lotter och spel på kredit är förbjudet i Sverige för att skydda utsatta grupper mot överskuldsättning. Och inga andra typer av spel får säljas på kredit förutom just Socialdemokraternas lotter. 2017 avslöjades att partiet sålt lotter på kredit till redan skuldsatta. Och 8000 personer skickades till Kronofogden för att de inte betalt sina lotter. Många av dem var pensionärer som redan fanns i Kronofogdens register. Vi är många som undrar hur det kommer sig att Socialdemokraterna, trots att deras politik länge varit en riktig nitlott för folket, ändå har kunnat få så många röster. Svaret ligger dels i den mycket utpräglade dominans som man gett sig själv genom att anpassa lagstiftningen efter egna behov och alla de tentakler som man år efter år lagt ut i civilsamhället. Och dels på grund av de medel man på detta sätt tillskansat sig. Det handlar inte bara om stora bidrag från myndigheter till olika socialdemokratiska föreningar. Man har också använt den lagstiftande församlingen för att gynna sig själva.
Att Socialdemokraterna 2005 såg till att få ett undantag för sin egen lotteriförsäljning i spellagen för att kunna fortsätta sälja lotter på kredit till redan skuldsatta, eller att man infört det här skriftlighetskravet vid telefonförsäljning, är mycket anmärkningsvärt. Hade skriftlighetskravet vid telefonförsäljning gällt även lotter, så hade fattigpensionären som blir pålurad lotteriprenumerationer av Socialdemokraternas försäljare åtminstone haft möjligheten att i lugn och ro läsa igenom det som erbjudits och sen på ett medvetet sätt kunna välja att acceptera det eller inte. Att det dessutom nu framkommit att man fortsätter att lura pensionärer med låga inkomster att sponsra Socialdemokraternas smutsiga valkampanj utan att ens veta om det är otroligt lågt, skamligt och faktiskt helt ofattbart. Den socialdemokrat som framledes i den här kammaren talar om etik och moral bör ha sitt eget partis agerande i åtanke. Civilutskottet har vid flera tillfällen uppmanat den tidigare dåvarande socialdemokratiska regeringen att se över det här skriftlighetskravet, men ingenting har hänt. Men det är med glädje, fru talman, som jag idag kan konstatera att den nuvarande regeringen med stöd av Sverigedemokraterna levererar på ytterligare ett område. Vi kommer nu, tack och lov, att sätta stopp för detta skamlösa utnyttjande och införa ett förbud mot partilotter. Det är inte en dag för tidigt. Att Socialdemokraterna framöver kommer få skaffa sig intäkter på samma sätt som alla andra partier, det är inte ett hot mot demokratin, även om vissa försöker få det att låta så. Det är tvärtom ett mycket välkommet besked som kommer jämna ut den politiska spelplanen och göra den mer rättvis, samtidigt som vi stärker konsumentskyddet. De lagar som finns för att skydda konsumenter ska givetvis också gälla politiska partier. Tack. Tack så mycket. Jag vill bara säkerhetskolla att det inte är några yrkanden från Sverigedemokraterna. Jag vill också yrka på reservation 1, fru talman. Tack så mycket. Herr talman. När skriftlighetskravet för telefonförsäljning infördes i september 2018 gjordes ett undantag för lotterier. Redan då lämnade riksdagen ett tillkännagivande till den socialdemokratiska regeringen om att påbörja arbetet med att utreda om skriftlighetskravet även ska omfatta försäljning av lotterier. Men ingenting har hänt. Undantaget gäller tyvärr också försäljning av lotter på kredit. Att sälja spel och lotter på kredit är förbjudet i Sverige för att skydda utsatta grupper mot skuldsättning, och inga andra typer av spel får lov att säljas på kredit förutom lotter sålda av Socialdemokraterna. Och den här lotteriförsäljningen, herr talman, har knappast varit problemfri. 2017 avslöjade Dagens Nyheter att partiet sålt lotter på kredit till redan skuldsatta, skickat 8000 svenskar till Kronofogden för att de inte hade betalat Socialdemokraternas lotter, och i nästan 2000 fall ledde detta till en betalningsanmärkning. Många av de här var pensionärer som redan var skuldsatta och fanns i Kronofogdens register. Man har efter det skickat ut direktreklam om lotterna utan att specificera att det är Socialdemokraterna som ligger bakom. Och i den reklam som just nu rullar på tv om kombilotteriet visas mycket kort på sista bilden 4 stycken små rader som man behöver väldigt starka glasögon för att ens kunna utläsa. Och inklämt i en av dem så står det att Socialdemokraterna är förmånstagare för lotteriet. Och i det här nya avslöjandet i Expressen här om veckan visar att Socialdemokraterna fortsätter att använda ytterst tveksamma metoder för att sälja lotter på kredit till pensionärer som inte har råd. Min fråga är därför, med tanke på hur den här lotteriförsäljningen går till, anser ledamoten att det fortfarande ska finnas undantag i lagen för Socialdemokraternas lotteriförsäljning? Tack, Annabelle Strömberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Återigen så sa den här utredningen som gjordes under förra mandatperioden att man inte såg att det var några problem med lotterna.
utan att det spelmissbruk och den överskuldsättning som man ser, det beror på nätkasinot och dess reklam. Och återigen så var det regeringen och SD som röstade emot denna skärpning. Vi har ingen speciallagstiftning, vi har samma regler som alla andra. Tack. Tack. Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Nej, men alltså det häpnar mig att Socialdemokraterna här i riksdagens kammare står och ljuger och säger att man inte har en särlagstiftning. Socialdemokraterna valde, när skriftlighetskravet infördes, att undanta sina egna lotterier. Det är ju själva definitionen av en särlagstiftning. Man valde också 2005 att undanta sina lotter från möjligheten att sälja på kredit, vilket gjorde då att man skickade alla dessa pensionärer till kronofogden. Att ledamoten inte anser att det är ett problem med de här lotterierna. Alltså här sitter alltså försäljare och säljer lotter till pensionärer som uttryckligen säger att de inte har råd, använder ytterst tveksamma metoder. Det här är aggressiva, påträngande metoder, och jag vill faktiskt påstå att det här är det mest vedervärdiga sättet man kan sälja någonting på. Att försöka lura pensionärer som inte har råd att teckna abonnemang på Socialdemokraternas lotterier. Man använder både fula knep och lögner. Och herr talman, det övergår mitt förstånd. Menar ledamoten verkligen att hon inte ser några problem med den här typen av lotteriförsäljning? Tack. Tack. Slutreplik. Anna Bergström-Berg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Mitt problem är också det här att Angelica Lundberg påstår att det här är... Just det handlar om överskuldsättning, att vi lurar pensionärer till kronofogden. Vi har inte dragit... Förlåt? Ja, det gjorde ni ju. För på 5 år har vi inte skickat någon till kronofogden. Och problemet är också att Sverigedemokraten Tobias Andersson, han var väldigt, väldigt tydlig med att syftet var att frånta vår inkomstkälla och att det ska bli ett fattigare första maj-tåg. Det var målet. Tack, fru talman. Nadja Awad undrade tidigare här i en replik med min kollega Martin Westmont om vad vår motion om konsumentvägledning är. Och jag tänkte upplysa ledamoten om att den heter motion 2022-23:1007, krafttag mot överskuldsättning. Jag vet inte om ledamoten räknar Sverigedemokraterna till ett av högerpartierna. Vi är ju egentligen ett mittenparti i många, många avseenden, skulle jag vilja påstå. Men vi är ju det enda partiet som faktiskt har en genomarbetad motion med kraftfulla åtgärder, 20 stycken, mot överskuldsättningen. Jag vet att ledamoten delar många av de förslagen i den. När det kommer då till lokal konsumentvägledning så finns som sagt, det yrkandet finns kvar. Vi driver fråga som vi fortfarande driver. Och jag är glad att Vänsterpartiet och även Socialdemokraterna har nappat på den här idén med 100 miljoner till kommunerna. För det var ju det förslag som vi la för att då se över hur man ska kunna stärka konsumentvägledningen. Vi delar dock inte uppfattningen om att konsumentvägledning ska vara påtvingande, utan vi anser att man med olika typer av morötter ska kunna få kommunerna att inse att man faktiskt tjänar på att ha lokal konsumentvägledning. Anledningen till att det inte finns några ökade anslag för kommunerna till den här konsumentvägledningen är på grund av att det finns inga anslag till kommunerna för konsumentvägledning. Man kan faktiskt inte öka några anslag som inte finns. Och det är också anledningen då till att det inte finns några anslag med i vår ändringsbudgeten, som alltså är en ändringsbudget av den tidigare budgeten. Men jag kan försäkra ledamoten om att i varje träffar som vi har med regeringskansliet i den här frågan så lyfter vi detta. Och det här är ju en fråga där Tidöpartierna är överens. Vi ska ha ökad konsumentvägledning. Och det var ju en fråga som vi drev från Tidöpartierna under förra mandatperioden, men som den dåvarande regeringen inte ville höra talas om. Så att vi är överens i den här frågan, och jag tycker att det är onödigt att skapa konflikter där det inte finns några sådana. Tack. Tack, Nadja Awad, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Och tack, Angelica Lundberg, för informationen, om man säger så. Det är inte någon speciell fråga som jag uppfattat där. Då vill jag nästan själv ställa en fråga. Om det då existerar en kommittémotion, kommer då Sverigedemokraterna att lyfta en egen reservation imorgon när vi ska rösta
om konsumentvägledningen. För så som jag uppfattade det sist så drog ju faktiskt Sverigedemokraterna tillbaka sin reservation. Det som man sa var att man ska försöka hitta någon överenskommelse med regeringen. Och då förväntade Vänsterpartiet att man skulle liksom helt enkelt gå vidare med det som Mikael Eskilandersson hade sagt under höstbudgetdebatten under förra året med att lyfta den här kommittémotionen. Men sen så nådde uppenbarligen regeringen med Sverigedemokraterna inte någon överenskommelse. Och det är ju jättetråkigt, för att om nu överskuldsättningen är så himla viktig för Sverigedemokraterna och för den här regeringen, varför är den inte inkorporerad i Tidöavtalet? För det sa ju också i och för sig Mikael Eskilandersson, att man inte nådde en överenskommelse om att ha någon skrivelse, någon politik kring med direkta förslag om konsumentvägledning eller stopp av snabblån och så vidare. Så det är min fråga helt enkelt. Reservationen imorgon, kommer vi kunna se det från Sverigedemokraterna att de lyfter det om konsumentvägledning? Sen också det här med att säga att Vänsterpartiet har nappat på Sverigedemokraternas förslag om 100 miljoner mer. Alltså det är också lite tråkigt att hitta på, för det stämmer ju inte. Vi la även det förslaget under förra mandatperioden. När jag inte satt i riksdagen, men som min föregående riksdagsledamotskamrat gjorde. Tack! Tack, slutreplik Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Riksdagen riktade ett tillkännagivande till den dåvarande regeringen 2021 och riksdagen riktade ytterligare ett tillkännagivande till den dåvarande regeringen 2022 gällande just lokal konsumentvägledning. Och när man då har, som vi sitter i en situation där vi har andra typer av verktyg än vad oppositionspartierna har, det vill säga att vi kan förhandla direkt med regeringen, då har vi valt i år att inte ytterligare tredje året i rad riktigt tillkännagivande till den nya regeringen, utan faktiskt låta den nya regeringen få arbeta med de två tillkännagivandena som redan finns på området. Och jag kan säkerställa ledamoten om att det gör vi. Jag kanske också besviken att situationen i landet ser ut som den gör och att just konsumentvägledning var inte det som den här regeringen prioriterade de första 100 dagarna eller 200 dagarna när man satt vid makten. Det fanns många, många, många andra problem som socialdemokratiska regeringen hade skapat som vi först och främst måste ta tur med. Men mandatperioden är lång och det kommer komma ytterligare besked på den här frågan. Jag vill också ställa en fråga till Vänsterpartiet. Jag upplever Vänsterpartiet som ett parti som ofta ställer sig på de utsatta sida som står och värnar konsumenträtten och så vidare. Och vi har många likvärdiga förslag när det kommer till konsumenträtt. Men en fråga där vi inte är överens, det är ju skriftlighetskravet vid telefonförsäljning av lotter. Här vill Vänsterpartiet ha kvar det undantag som Socialdemokraterna skapade för sig själva, medan då Sverigedemokraterna anser att lagar även ska gälla politiska partier. Och med anledning då av den här informationen som har framkommit nu att Socialdemokraterna fortsätter med de här ohederliga metoderna för att sälja sina lotter, så vill jag fråga ledamoten Awad, hur ser ledamoten på undantagen som Socialdemokraterna har till exempel då för skriftlighetskravet vid telefonförsäljning? Tack. Tack, slutreplik Nadja Awad, Vänsterpartiet. Varsågod. Jag skulle först och främst vilja fortsätta på frågan kring budget. Alltså, jag kan förstå att man har valt att prioritera bort konsumentvägledningen i förhandlingarna med regeringen. Det är ju den prioriteringen som Sverigedemokraterna får stå för. Vänsterpartiet har faktiskt en budget som innebär att vi tar hänsyn till de rad olika förslagen som jag nämnde i mitt anförande om att underlätta för hushållsekonomin nu under den här kristiden, samtidigt som vi bejakar att konsumentvägledningen ska kunna finnas inom alla kommuner. Men en sak som faktiskt inte behöver någon budget, det är ju faktiskt att stoppa snabblånen. Det kräver ju ingen budget alls, utan det kräver ju faktiskt bara att man helt enkelt slopar snabblånen. Vi har ju inte haft dem i alla tider, utan vi tror jag, om jag kommer ihåg rätt, så innan 2006 så helt enkelt hade vi inte snabblån. Och då tycker ju Vänsterpartiet att vi klarade oss då utan dem och vi klarar oss nu utan dem. Och med tanke på att det inte kräver någon budget så tycker jag också att det är lite anskrämligt att
Sverigedemokraterna och denna regering inte kommer att gå vidare med att stoppa snabblånen och åtminstone försöka sänka räntetaket med tanke på att de kan ju bli nästan upp till ungefär 50% av vad lånet går ut på, vilket är jätteproblematiskt. Så det är också så här, vad väljer man att prioritera? Sen när det gäller lotterna, jag upplever att det är en konflikt som Sverigedemokraterna har med Socialdemokraterna. Jag tycker verkligen att vi behöver bejaka pensionärernas ekonomi. Och då tycker jag framförallt att vi, regeringen och Sverigedemokraterna, borde leva upp till Jimmy Åkessons lyfte om att höja pensionerna för garantipensionärerna. Så tack. Tack, fru talman. Jo, men lotteriförsäljning, det är ju i allra högsta grad en konsumentfråga. Och jag är inte alls förvånad över att debatten här idag handlar om just Socialdemokraternas lotteriförsäljning med tanke på det fruktansvärda avslöjande som kom i Expressen förra veckan där det visar sig att Socialdemokraterna fortsätter att lura pensionärer som inte har råd att köpa prenumerationer på deras lotterier. Sverigedemokraterna och Centerpartiet, vi driver en hel del gemensam politik på konsumenträttens område. Bland annat gällande reklam riktad till barn, överskuldsättningsfrågor, konsumentvägledning och så vidare. Och jag är också glad att Centerpartiet och Sverigedemokraterna i vår gemensamma reservation här idag är tydliga med att vi vill att skriftlighetskravet även ska omfatta Socialdemokraternas lotter. Det här är en fråga som båda våra partier har drivit länge av uppenbara skäl. Det är självklart inte rimligt att ett politiskt parti säljer lotter med aggressiva och påträngande metoder till pensionärer och andra utsatta grupper så som Socialdemokraterna gör. Regeringen, med stöd av Sverigedemokraterna, har aviserat att man kommer införa ett förbud mot partilotter. Och min fråga till ledamoten från Centerpartiet är, kommer Centerpartiet att stödja ett sådant förbud när det läggs på riksdagens bord? Tack. Tack, Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, hela den här debatten har utvecklats till att ställa politiska partier på pottan och säga att om ni inte gör det ena eller det andra så är ni si eller så. Jag tycker faktiskt att den här kammaren borde höja sig över den här nivån, helt ärligt. Angelica Lundberg och egentligen hela den här kammaren, ni fåtal som sitter här, vet ju vad vi tycker i själva sakfrågan. Vi vill ha skriftlighetskrav vid försäljning av lotter. Jag tycker att det är en hygienfaktor att konsumenten faktiskt vet vad det är den köper. Och skriftlighetskravet är en rimlig avvägning. Men, det finns ett stort men. Jag eller Centerpartiet tänker inte delta i någon kampanj för att strypa demokratin eller ge sig på ett annat politiskt parti. Och någon ordning får det vara. Ska man då se till att politiken har ett ramverk kring sin finansiering, då ska man, Angelica Lundberg, inte ägna sig att hitta sätt att kringgå syftet med insyn om partifinansiering på annat sätt. Det tycker jag också är en hygienfaktor. Rätt ska vara rätt, och jag är en principmänniska. Tycker att försöker man stävja en sak, då ska man också försöka stävja annat som är lika beklämmande. Sen lyfter Angelica Lundberg att vi har gemensamma reservationer. Ja, det har vi två stycken. Jag tror det var du som upplyste mig att det var så. Och det är jättebra att det finns fler partier i den här kammaren som tycker att de konsumenträttsliga frågorna är viktiga. Och så. Så tack så jättemycket för frågan. Tack. Slutreplik, Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Alireza Akhondi, för svaret. Jag vill gärna bli rättad, fru talman, om jag har uppfattat fel. Men jag tolkar det som att Centerpartiet är för ett skriftlighetskrav när det kommer till telefonförsäljning av lotter. Där har Centerpartiet varit väldigt tydliga, och det tackar jag för. Men ska jag tolka ledamotens svar som att man inte är för ett förbud av partilotter?
dotter. Det är anledningen till att jag ställer mig frågande till hur Centerpartiet faktiskt står i den här frågan är på grund av att man idag i kulturutskottet har vacklat på frågan när det gäller ett förbud av partilott. Och det blir ju lite märkligt då att man har dels i civilutskottet driver man frågan om ett skriftlighetskrav därför att man vill skydda konsumenterna, därför att man inte vill ha de här typen av påträngande aggressiva metoder som Socialdemokraterna använder. Men å andra sidan så vill man ha kvar Socialdemokraternas lotteriförsäljning. Jag tycker att Centerpartiet är skyldiga den här kammaren en tydlig förklaring egentligen hur man ställer sig i den här frågan. Vill Centerpartiet ha partipolitisk försäljning av lotterier eller vill man ha det inte? Tack. Tack. Slutreplik, Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, Angelica Lundberg. Korta svaret är ja. Det lite längre svaret är att det ska ske under ordnade former. Men konsumenträtten som ledstjärna, det finns ju liksom ingen motsatsförhållande att man har försäljning av lotter. Vare sig det är ett politiskt parti som säljer eller ett privat företag eller ett statligt bolag för den delen. Men det ska ske under ordnade former med konsumentens bästa för ögonen. Och att agera på det här sättet och med de här formerna ge sig på ett enskilt politiskt parti. Angelica Lundberg, det här är inte värdigt svensk demokrati. Såna här diskussioner som rör ett större område när det gäller hur vi värnar demokratin, det har man som ett samlat grepp och pratar om det istället för att, precis som, förlåt fru talman, man ska inte ta upp andra frågor i den här debatten, men gå ut med att säga att man ska sänka bensinpriset med 10 kronor och så levererar man 14 öre. Det blir liksom helt oseriöst. Jag tycker faktiskt att svenska folket förtjänar bättre än ledamöter som söker tidningsrubriker bara för att få lite fler likes på sociala medier. Tack fru talman.